Hej och välkommen till den här nya videon, det är jag som är Natish. Välkommen till dig som är helt ny på den här kanalen. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen för att ta del av den här växande gamingfamilj. Ja, du hörde rätt. Sedan vill jag säga hej och välkommen till dig som redan prenumererar på min kanal. Tack så mycket för supporten och vi kör ju redan igång. Och tanken är faktiskt att vi ska bygga lite först så att de kan ha ett eget rum och gå på toan så att det inte blir krock här. Ja, ni vet ju hur det är. Två simmar kan inte vistas i samma rum för annars blir det pinsamt. Så jag tänkte att vi kommer lösa det där först och främst genom att fixa ett rum till toaletten. Men badrummet kommer bli alldeles för stort tycker jag. Men det gör inget eftersom att tanken är inte att den kommer vara här för alltid. Men det här är en snabb lösning så vi får väl köra med det. Och ja, vi är ju igång redan så jag ska inte säga nu kör vi. Och Karina och Hans sover. Oh my god, no, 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 no. Åh, oh, jag hatar maskar. Usch, usch, usch. Ja, vi måste se till att fixa det där. Blä, usch, usch, usch. Så Karina, vad är det vi måste göra för att hon ska bli befordrad? Hon har 9 i logisk färdighet och hon har 4 i karisma färdighet. Det innebär att vi börjar närma oss slutet för att bli befordrade. Tanken är ju som sagt att vi ska bli befordrade till nivå 10 så att vi kan äntligen sälja allt vi skördar. Och det är bara en regel som jag la för att den här Rich and Rags, Rich to Rags, oh my god, jag kan inte uttala. Ja, men ni förstår. Så att det blir svårare. Och ja, det har ju blivit svårare på sätt och vis. Eftersom att processen går ju lite långsammare. Och den här jobbet hon har, det ger ju inte så mycket pengar. Så, ja. Okej, Karinas arbetsdag börjar om ungefär en timme. Vad vill du göra? Och vet ni vad? Jag tänker att det är bättre att vi jobbar hemifrån. Och Hans är på väg till skolan. Han är C-grundskoleelev. Förhoppningsvis går han upp i nivå till A. Jag vet faktiskt inte om det kommer faktiskt att hjälpa att han är A när han ska söka sig till universitetet. Om han söker. Nu vet vi inte vad han kommer göra. Och vad ska du skjuta över? Vi ska... Ja, jag fattar. Du måste gå på toan. Gå på toan och kanske borde du städa den. Innan vi ska börja med våra sysslor. Hon ska läsa miljövård och sen ta foto. Och det blir perfekt eftersom hon har massor av plantor. Så vi slipper gå iväg. Men först och främst måste du ta bort de här äckliga maskerna. Alla verkar prata om födelsedagskalaset som Hans inte blivit inbjuden till. Oh no! Han trodde att födelsedagsbarnen var hans kompis. Så det är helt obegripligt. Ska han fråga sin kompis eller bara släppa det? Okej. Det är ju hans kompis, jag tänker att man frågar. Hoppsan, det visar sig att festen inte ens var Hans kompis. Det var bara ett program på tv. Hans känner sig lite fånig men väldigt glad att han frågade. Det är bra att han frågar och känner sig nöjd med sitt beslut som egentligen var vårt beslut. Ja, ja, du förlorade lotteriet men det finns andra möjligheter. I den andra serien som jag kör, som heter Stormen, där vann jag lotteriet. Och det förstörde min Rack to Riches faktiskt. Det förstörde genom att det var typ i början så jag vart rik väldigt snabbt. Men, nu är det nya grejer som händer i den serien så ni får jättegärna kolla in den. Jag spolar lite igenom här. Okej. Hallå, varför sprayar inte alla för? Det här är äckligt.
väldigt, väldigt äckligt. Kommer inte hon gå direkt till den andra? Hallå, här med. Här. Carina har gjort ett fantastiskt jobb med att hålla inkräktar arter borta så här långt. Hon har fått för att finansiera sitt fortsättande arbete. Kanske rullar in. Vi rensar här. Det är superviktigt att vi sköter om vår natur, tänker jag. Och vi ska ta lite bilder här. Eller vi ska undersöka. Eller var det bilder? Nu minns jag inte. Nej, ta foton. Åh gud, här. Ta foton. Det gör inget att hon undersöker eftersom att vi kan sälja det och få in lite cash. Vilket vi behöver. Hon behöver ta kort på 5 olika grejer. Så det här blir perfekt. Och sen ska hon läsa om miljövård. Innan vi kan ge oss ut i havet och eventuellt plocka lite skräp. Hon behöver vätska. Hennes vätskebalans är inte så bra. Så det är viktigt. Okej, vad var det vi skulle göra nu? Vi ska läsa om miljögrejer. Vänta, jag måste pausa för jag blir så lite psykad. Okej, läs om miljövård. Använd datorn för att forska om miljövårdsämnen och förbättra logik. Okej, då klickar vi i datorn och det funkar ingenting. Jo, nu funkar det. Toppen. Ska vi se här. Miljövårdare och läs om miljövård. Så enkelt var det. Hur står det till med er? Ursäkta att den här videon kommer lite sent i veckan. Det var inte meningen. Men som jag tidigare har nämnt så har jag faktiskt skaffat en ny kattunge. Och det är inte mitt första husdjur utan jag äger redan 2 kaniner och en katt. Så jag var tvungen faktiskt att lägga ner mer tid på att dessa alla går ihop. För att jag har ju kaninerna lite mer fritt. Och det funkar inte om inte katten förstår att han inte ska jaga kaninerna. Och ta det lugnt, kaninerna mår bra, han är inte farlig. Den ena kaninen som vi har sedan tidigare, han tar hand om kaninerna väldigt bra. Han brukar ligga med dem och sova. Så de har det väldigt bra. Det är bara att den här kattungen är ju helt ny. Och det är ju nya djur som han måste bli bekväm med. Så, ja men det funkar just nu. Eller det har funkat nu ett par dagar. Och jag har faktiskt spelat in lite videos. Jag gör just nu en husbygge och jag älskar att lägga ner tid på dem så att det blir så bra som möjligt. Och det är också därför det har tagit tid. Jag har lite svårt att planera in hur jag ska göra för att videorna ska komma. När de ska komma. Tanken är ju att jag ska lägga ut måndag och eventuellt fredagar. Så det är ju målet. Så jag måste bara passa in nu mitt schema. Hur jag ska göra när jag ska spela in. Det är ju trots allt sommarlov och sonen är hemma. Så jag måste också göra grejer med honom. Okej, vänta lite. Vad är det här? Bla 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 ville, nej jag hann inte svara. Det var bara till sonen. Jag trodde han ville ha någonting med mig att göra. That's creepy. Eller inte så creepy eftersom att vi har en son tillsammans. Men han verkar liksom inte vilja vara med mig sen. Jag vet inte. Men vi får skylla oss själva. Vi använde faktiskt honom för att skaffa barn. Och vi fick 2. Den ena försvann. Och den försvann för att vi inte var bra föräldrar. Helt enkelt. Okej, han måste bada. Du stinker. Oj. Skynda så att inte det blir det här att de tar dig ifrån mig. Helt ärligt vet jag inte varför de tog Grete ifrån oss. Var det för att han var jättesmutsig eller var det för att han inte åt? Jag såg till att han åt men ändå så tog de honom ifrån mig. Så jag vet inte vad som hände faktiskt. Carina simmar runt och ska vi se här. Det kan hända att hon blir befordrad så det blir ju perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Vi ska kolla här. Idag är det fredag. Imorgon är det lördag. Nej, jo. Idag är det
Okej. Idag är det fredag, sen kommer lördag och sen kommer söndag. Och på söndag fyller Karina år, vilket är om 3 dagar. Så på söndag blir det fest och storm. Så det här kommer bli intressant. Jag har inte hälsat på mina fiskar, Bertil, Kyssen, Dansen och Pirajen. Hur är läget, grabbar? Jag hoppas allt är bra med er. Vi har haft er ganska länge. Undra om fiskarna dör någon gång med tiden. Det skulle faktiskt vara roligt att se om de dog. Okej, vi ska prioritera kulnivån så att du kan prestera. Ja, du kan få spela The Sims. Röstningen är öppen. Gå till din brevlåda eller närmaste allmän röstningstavla för att lägga din röst på veckans tillgängliga kvartets bla bla bla. Oh, vi har blivit befordrade till miljöambassadör. Yay me! Härligt! Och vi har 2857 simdaler. Det är ju bra. Ska vi se här. Han måste gå till skolan. Prioritera spel lite. Nu kan du gå till skolan. See ya! Okej, Karina, du ska börja jobba. Och jag tänker att vi ska jobba hemifrån. Åh, här! Som tur är vi nivå 10 i logi. Nu behöver vi nivå 6 för att klara den här. Och jag vet att vi inte kan bli befordrade idag. Så vi får väl ta det lite lugnt. Undra hur Hans kommer se ut som sjöjungfru eller sjöjungman. Hur säger man när det är en kille? När det är en tjej är det sjöjungfru. Oh my god! Ön mår generellt bättre och djuren ser den som en fristad. Woohoo! Man har sett havssköldpaddor lägga ägg på stranden. Oh my god. Håll utkik efter den speciella händelsen när småsköldpaddorna kläcks. Oh my god. Det har även kommit in rapporter om en sällsynt albinodelfin i vattnet. Oh my god, igen. Maupalem är nu helt återställd. Fira med att inte skräpa ner. Okej. Åh, kolla, nu kommer fjärila. Åh, vad mysigt. Vet ni vad? Jag tänker att jag kommer antingen att vi bor kvar här eller ska vi flytta ut hit till ön. Jag tror nog det är mycket bättre eftersom att de är sjöjungfru. Så det är väl kul för dem att bosätta sig här ute. Och det regnar. Åh, vi borde ha köpt en sån här grisamoj som man har för att samla på vatten. Sen kommer Ecolife. Så vet ni vad? Vi köper. Så där. Och här har vi den här vattensamlaren. Så där skulle vara jättebra att ha. Nu när det regnar. Nu ska vi se om det här hjälper. Jag har faktiskt glömt bort lite. Eller inte glömt bort. Det är ju tanken att vi ska använda oss av Ecolives föremål för att bli så miljövänligt som möjligt. Men den här serien kommer inte gå ut på att vi ska vara extremt miljövänliga. Alltså att vi inte har den här fokusen på Ecolife. Utan vi ska ha fokus på själva ön. Ja. Så det kommer faktiskt en ny serie som jag tror jag nämnde förut, där vi kommer faktiskt bosätta oss i Ecolives nya land. Ja, ni får följa med där sen när jag lägger ut videon. Okej, jag tror den här videon kommer komma faktiskt innan den första kapiteln av den serien. Om inte så kommer jag länka den här i beskrivningen. Så ni kan ta en titt på det. Men jag tror nog att den här kommer ändå före. Ja. Hans. Jag förstår inte hur han kan få upp hygien när han simmar. Och ibland inte. Det är så här jättekonstigt. Kan du inte ta ett bad? Det går mycket snabbare än att du ska hålla på och simma runt. Jag vet inte. Åh, det är höst. Det är väl nu hon fyller år väl. Söndag, ja. På söndag fyller hon år. Och det är söndag. Så jag tänker att vi ska planera födelsedagen. Och sen blir det slutet på den här videon. Så ja, vi får fixa till här. Så att hon får en ordentligt kalasfirande.
tycker jag. Hon förtjänar det. Hon är barnhatare och ändå har hon skött sig bra med Hans. Vi har behållit honom än så länge. Så vi får fira henne. Så vi ser till att... Okej, Karina, kan du bara gå upp? Ta bort lite ogräs. Och vi kanske kan skörda allt. Kan du duscha i regnet? Duscha i regnet, det blir perfekt. Vi använder pengar här. Sen kan vi faktiskt laga mat. Och vi ska göra en tårta. Vi tar en chokladtårta. För vem älskar inte choklad? Jag kan säga så här. Ibland tycker jag om choklad. Ibland är jag väldigt så här. Åh, jag älskar choklad. Det beror på vilken dag det är. Okej. Någon sa att det är okej att äta jord, men någon annan sa att man kan dö av att äta jord. Okej. Det är väldigt onyttigt att äta jord. Det håller jag med. Du. Så tanken är att vi ska ha lite party. Yes. Och eftersom att vi inte har så mycket tak över huvudet, så får vi väl ändra till den här delen så att vi kan ha festen här. Vi får flytta in plantorna i vår katalog. Och ja, se till att vi alla kan sitta här inne och det inte blir något problem. Så vi flyttar sängar och sånt här. Vad mer? Spegeln med. Och så ska vi börja fixa här lite till the party! Lampan. Vi behåller. Nej, vi kan flytta på lampan med. Han ska ändå inte sova nu. Så jag tänker, vi köper en radio så att vi kan ha musik. Jag vet inte vad jag gjorde av med den vi hade sist. Men strunt samma. Vi har inte mycket pengar så vi kan inte bara gå bananas och köpa det dyraste av det dyraste. Men vem säger att det dyraste är det bästa? Inte jag, eller? Okej, vi kör den här. Oh my god. Nu börjar jag ångra mig. Och var är presenterna? Någonstans. Jag kanske råkar sälja dem. Så vi får väl leta efter presenterna. Vad kan the present vara? Vart är presenterna? Jag hittar inte dem. Alltså snälla, tagga ner. Jag har börjat precis att leta. Och jag får redan så här panik. Vi tar den här. Undra, jag vet att i den här högen så får du 3 presenter. Tror ni man får mindre av att använda den här som är mycket mindre? Vi kan testa. Hon är trots allt vuxen, hon behöver inte få massor. Och det är ju perfekt, 3 stycken. Och så tänker jag att vi kan väl ha något sånt här. Hallå, hon är trots allt vuxen, hon kan väl dricka lite. Vi ser om man kan göra den här med den här tanten. Ja, det går. Okej, okay. Vi ska se om det går bra. Kan man be honom på presenter? Nej. Undrar vad han har för karriär. Skulle vara rolig att fråga. Hörru du, vad är din karriär egentligen? Alltså, vad händer? Nu ska vi se här. Oh my god. The lady, the old lady. Oj, oj, oj. Hon orkar. She's a strong lady. Damn girl. Hon bara kollar. Hon hade inget uttryck alls. Hon var så här. Bara standard. Standard. Hallå! Fått veta att kung Bore kallar sig för Bore. Vänta! Att Sveker är kung Bore på den kalla Bore. Och hon är alltid
dansar. Jag älskar henne när hon ska dansa. Hon går all in. Men du, Okej, det börjar flytta på här, så jag tänker att vi kan ta fram tårtan faktiskt. Få en vuxen att utbringa en skål, och jag vet inte hur man gör än så länge. Så vi kan testa och se om hon kan. Kanske ta... Vi tar en video. Okej, sluta umgås nu. Vi ska blåsa tårta. Nu när alla börjar komma. Alla börjar hamna på stämning, så det här blir perfekt. Den som fattas är självklart vår Javier. Och ja, tyvärr Javier, var inte inbjuden för att det är rikt. It's party time. Nu då? Nu kanske jag kan utbringa skål. Vi tar den nu. Så. Ja. Oh my god, kolla den här. Damn boy. Och han kör alltid vågdansen. Alltid. Nej, men jag tror nog det är dags för oss att blåsa ut ljusen nu när halva tiden har gått. Så ja. Det här fanns i dagen ganska bra. Eller vad tycker ni? Kolla här. Han börjar röra på höfterna. Oh my god, kolla på henne. Alltså hon är verkligen rörlig. Vi såg ju henne förut och han är ingen annan. Sorry, jag förväxlar er. Tråkiga tanten och roliga tanten. Ja, men herregud, jag missade när hon blåste. Varför? Vuxenlivet, nu väntar uppfyllande av drömmar, planering för passion, pensionen. Alltså, snälla, skärp till dig. Och medelålderskrisen, no, det ska bli intressant att se hur hennes kris blir. Ett perfekt tillfälle att börja ta hand om alla de där livslånga målen. Hurra! Oh my god, han skickade en present till oss. Oh my god. Åh, vad ska du göra? Alltså, du kan dansa. Varför ska du gå dit för? Dina gäster är här. Really? Okej, jag ska bara se till att maten hamnar på bordet. Okej. Går vi plus eller minus? Vi autolagrar, eller? Vi lagrar. Du behöver inte stå där. Du kan vara här inne. Party time! Vart ska alla? Oh, alla är vi behöver inte oroa oss över det här, för att vi har nått den maximala nivån. Och hon känner sig glad och fläckig. Oj, oj, oj. Vi kan öppna presenten. Jag tycker jag kan öppna presenten. Dock så skulle jag vilja ha lite Javier här, så att vi kan ha någon att vara med lite. Men vi kan ju alltid gå till sådans pappa. Hello? Why not? Vi kan väl
Digital kamera. Ja. Ja, bara en plåtsen. Sen kommer wow. The happy perfect. Ja, det är väldigt så. Sluta äta. Jag vill se the magic of the nästan kärlek. Okej, hallå. Nej. Vill du ha en? Oh my god, of course. Oh my god. Jag körde lite skuldkänsla, men bara lite. Han bjöd inte ut henne på kärleksgrejsamojsen, så är de här. Oh my god, vad det är danskalasen är avslutat. Tack så mycket för att ni följde med den här avsnittet. Tack så mycket för att ni fick uppleva den här fina födelsedagen. Och hallå, det verkar som att kärleken är fortfarande är kvar. Och det här är bästa avsnittet. Från skillnad från förra avsnittet då det var katastrofalt. Och han stannar kvar. Så ska vi se om han vill något. Eller? Ska vi bjuda honom att sova över? Okej. Då ska vi se vad som händer. Oh, Dolphus Ravuda. Oh, yes. Okej. Grattis på födelsedagen. Någon har lämnat en fin byrå igen. Ett pyjamasparty låter toppen. Och här stannar vi. Som jag sa, tack så mycket för att ni följde med den här avsnitten. Och det här är faktiskt slutet på den. Tack så mycket. Jag hoppas att ni tyckte om den här avsnittet lika mycket som jag. Och jag har varit bara mer taggad och längtar verkligen till nästa avsnitt. Ni får ta hand om er och vi ses i min nästa avsnitt. Glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen för att ta del av den här växande gamingfamiljen och för att ge mig support. Så får ni ha det så himla bra. Så ses vi i min nästa avsnitt. Jag tror jag har sagt det 100 gånger, men jag har varit väldigt taggad. Så ja, vi ses. Ha det så bra. Hej då. Bye.